Ja, Kajsa, nästa programpunkt. Ja, just det. Varsågod. Nu ska jag presentera mig själv. Nästa programpunkt är I rysshärjningarnas spår 1721. Det är ett interaktivt upplevelsespår för barn som levande gör händelserna för 300 år sedan när ryssarna drog upp längs Norrlandskusten och brände byggnader och härjade runt. Det är en upplevelse som bygger på mediaguiden Kulturpunkt. Och är producerad av oss på Västernorrlands museum. Och idag skulle mina kollegor Elin Lundin och Sandra Klingberg ha presenterat. Men på grund av att vi är slutspurten av basutställningarna så hann de inte. De hade inte möjlighet tyvärr, men de hälsar så väldigt mycket. Så idag så är det jag som presenterar. Och så har jag med mig då online upplevelsedesigner Karin Johansson som... Vi ska tillsammans, hej Karin, berätta om projektet. Så ja, Oskar, då får du jättegärna starta presentationen. Nu syns den bara för mig en liten ruta och inte på hela skärmen. Är det för alla andra också? Då får du ställa om... eller ja, nu kanske. Nej, det är fortfarande bara en pytteliten ruta. Eller kanske du behöver ställa om i din? Det är för att du är co-host, så du kan välja speaker view uppe i höger. Då är jag med. Då kör vi. Ja. Ja, men då kan du ta nästa bild direkt. Under pandemin inledningen 2020 så började vi här på Västernorrlands museum titta på hur kan vi skapa upplevelser, förmedla museet under den tid när vi inte kunde ta emot besökare i byggnaderna på Friluftsmuseet men också här i huvudbyggnaden med utställningarna. Och då började vi ganska snabbt att experimentera med mediaguide. Så vi startade och gjorde ett upplevelsespår här på Friluftsmuseet om folktroväsen. Som är ett spår för barn där man kan lyssna till dramatiserade berättelser om folktroväsen från Ångermanland och Medelpad. Och 2021 så var det då 300 år sedan rysshärningarna och då ville vi ta det här ett steg längre och göra en upplevelse som vi ville flytta ut från museets område, ut på stan och ut i länet. Och till vår hjälp då så vände vi oss till dig Karin för detta och vi träffades ju faktiskt på ett nätverksmöte i Norrköping för immersiva medier så att nätverkandet på dessa träffar funkar. Men det här var ju då plötsligt någonting som vi ställde sig inför lite fler utmaningar. Det är platser som, ja det finns inga kvar helt enkelt av. Det finns knappt en byggnad kvar i Härnösand eftersom det mesta brändes ner 1721. Så inte mycket fysiska lämningar kvar att hänvisa till när man ska skapa ett upplevelsespår. Vi ville använda en befintlig tekniklösning på grund av hållbarhet. Det här är en långsiktigt hållbar lösning för oss. Också för att vi hade en väldigt, väldigt begränsad budget. Och vi hade en extremt kort utvecklingsperiod. Jubileet var i maj och vi startade någonstans tidigt på våren med detta. Då kan vi ta nästa. Beklagar att det är en liten suddig bild. Vi ska dela länken till alla punkterna, men det blev ett antal nedslag med spår i Härnösand och i länet och i Sundsvall. Och som fick då olika teman där man då kan besöka platser på stan i Härnösand, i Sundsvall, på Friluftsmuseet här och som sagt runt om i länet. Kan vi ta nästa? Målet med upplevelsen var att få människor att upptäcka platsen och få en känsla av att det faktiskt har hänt någonting ganska drastiskt och allvarligt på de här platserna. Det var ändå fokus trots att det är ganska svårt ämne att det ska vara barn- och familjevänligt. Och det var en utmaning. Hur berättar man om krig och bränder och så vidare, om flykt för en yngre publik? Det har varit väldigt, väldigt lärorikt att göra det här, men syftet var också förstås att det ska vara ett lärande både för barn och familjer. Man ska kunna ta med sig någonting hem, förståelse för vad som har hänt på platsen. Vi ville väcka känslor, då vill vi förstås plocka med storytelling, att det ska vara en berättande upplevelse, inte bara rada upp fakta.
skapa glittrande ögon, Karin, här får du fylla i lite fascinationshistoria. Det pratade vi om ganska tidigt, alltså just det här att många som tycker väldigt mycket om historia har ju gett det att man blir så åh, det här är liksom spännande, och så vill man så att säga dela den och kanske få fler att känna det här, så att det var faktiskt en sån som vi hade med, att skapa glittrande ögon, att få den här liksom oj, jag vill veta mer, eller det här är superspännande, att liksom, vi kanske inte kunde ge all fakta, all information, men vi kunde skapa en fascination, en så här, shit, det här har hänt på den här platsen där jag står. Liksom, på den. Ja, men precis. Och det är lite grann samma som Nordiska museet presenterade tidsvalvet, att det här är saker som faktiskt har hänt. Vilket gör, och det Karin, det kommer ju du återkomma till, att det faktiskt tänder en gnista hos barnen när de faktiskt står på plats, även om de då inte ser, så upptäcker de själva spår av sånt som kanske legat kvar på marken till exempel sedan 1700-talet. Ja, men då kan vi ta nästa. Ja, Karin, ska du ta något om designval? Ja, design. Då blev det ett antal val. Vi behövde ju ganska snabbt att fatta ett antal designbeslut. Och det här är på många sätt väldigt motsatsen till det vi hörde från Nordiska museet nyss. Att vi hade istället en jätteliten budget och jättelite tid. Så det här är ju en anti-tes till det, kan man säga. Och då var det så här, okay, vad kan vi göra med dem? Vad har vi för möjligheter med de ramar vi har? Och då tänkte vi att så här, men vi fokuserar på ljudupplevelser. Vi kommer inte kunna skapa filmat material till exempel som kommer hålla en sån kvalitet, och barn idag till exempel är så vana vid så höga produktionsvärden när de tittar på filmat material, så då jobbar vi med bara ljudupplevelser, och dessutom får ju det då ge ju en möjlighet att lyfta blicken. Vi vill ju att folk skulle titta på platsen och inte titta i telefonen. Vi valde att jobba med icke-linjärt berättande, så att det är en fristående upplevelse på varje plats, varje sånt här litet nedslag. Du kan gå till bara en punkt och få en fullständig liten upplevelse, eller så går du till alla liksom, och de hänger ihop, men att det inte är så att du måste ha gått till alla för att förstå helheten så. Och då gjorde vi det genom att göra det som så här tidsnedslag, att så här, men det här handlar om vad som hände på morgonen den 25 maj och här får man liksom vad som hände på eftermiddagen, alltså så att det var olika tidsnedslag. En kort upplevelse på varje plats, och det var väl också baserat på erfarenheten från det sagospåret, att det inte får vara för långt och för mycket, för då tröttar man ganska snabbt när man står, och man står utomhus och det kanske är tråkigt väder och sådär, så att det liksom skulle vara en liten kort upplevelse på varje plats, men en fullständig upplevelse. Sen interaktivitet ville vi göra med, och här blev vi lite låsta av Kulturpunkt, har egentligen inte någon interaktiv funktion överhuvudtaget, så vi kommer visa det strax här, men då fick vi gamea systemet lite grann, så att det de har är att de har fyrsiffriga koder man kan mata in, och då är tanken att koden ska stå på en skylt ute i miljön och sen så klappar man in den, men istället så skapade vi hemliga punkter som inte finns, så att man måste hitta koden genom att lösa gåtor istället, så att vi så att säga hittade en möjlighet att bygga in en interaktivitet, fast egentligen inte skulle gå att göra i det verktyget så. Så att vi fick med det. Och sen då, eftersom vi skulle göra så många, det skulle vara 6 punkter per, ungefär per spår och 3 stycken spår, så var vi tvungna att hitta ett ganska så nerkokat grundupplägg så att vi skulle kunna göra det liksom, få till alla de här platserna samtidigt, eftersom det skulle hända saker på så många platser. Det var ungefär det. Ja, super. Och så nästa. Ja, och vi har varit en konstaterade både en ganska stor men samtidigt en liten utvecklingsgrupp. Personal från Västernorrlands museum har varit Elin Lundin och Sandra Klingberg som har jobbat med den tekniska och innehållsproduktionen. Louise Sterner som har jobbat med illustrationerna i presentationen. Och Kristina Solén som är vår grafiska formgivare som har gjort en skattkarta kan vi kalla det för. Där man fyller i svaren på gåtorna och sen så kommer man med den till museet så får man en liten belöning. Vi har också jobbat med en barnboksförfattare, Kalle Holmqvist, som har skrivit om händelser för barn just i Härnösand och Ångermanland. Upplevelsedesigner Karin Johansson då. Sen har vi samarbetat med Sundsvalls museum eftersom vi också ville göra ett spår som fanns på flera platser i länet. Så ett av spåren då är i Sundsvall. Riksarkivet Härnösand har bidragit med efterforskning av dokument som vi har använt oss av i publikationen här. Ytterligare experter. Teater Soja från Sundsvall som har dramatiserat berättelser. Och ljuddesign Appear.
Och ni ser bilderna här som vi ser, så är det Riksarkivet till exempel. De plockade ju fram brev från den här tiden och transkriberade dem. Så då kunde vi använda liksom faktiska historier från de faktiska breven som de då hittade i Riksarkivet. Så det var ju väldigt spännande. Och sen så det ni ser bilden här är Major Fjants värja. Så då har man liksom letat i samlingarna också på Sundsvalls museum och Härnösands museum för att hitta då vad finns det för artefakter eller fysiska prylar som vi också kan koppla till de här händelserna. Så då kunde vi liksom knyta riktiga föremål och riktiga brev då till de här berättelserna. Yes, då nästa. Ja, och den färdiga upplevelsen då, det blev då tre stycken olika upplevelsespår i appen Kulturpunkt som också går att ta del av direkt i webbläsaren i mobiltelefonen. Och som Karin sa så är det ett ganska basic verktyg för förmedling av text och bild och mediafiler. Men det går om man är kreativ att tänja lite på gränserna. Och sen så ger det oss också erfarenheter om vi vill vara med och bidra till att utveckla det här verktyget vidare. Det är cirka 6 platser nedslag per spår. Fysiska skattkartor. Och sen som sagt så kan man få en belöning när man har löst gåtorna i museets reception. Jag tror vi landade i någon guldmynt, chokladmynt som man fick och ett vykort. Vi trycktes upp de här illustrationerna som vykort så det är sådana man får. Ja, nästa. Ja, och upplägget är som sagt detsamma på varje plats. Det är en illustration, berättelse inläst av skådespelare, ljudeffekter, en liten reflektion som kopplar till nutid, som ställer frågor om, får barnen att fundera på sin egen vardag kopplat till det här. Några gåtor och en hemlig skatt med en liten film som man låser upp då när man har löst gåtan och fått en kod. Om vi kan se på bilderna här så ser vi då ett exempel som är domkyrkan i Härnösand. Då är det hur kyrkan såg ut då. Och den brändes ju. Och skatten man hittade är då en sak som finns då i samlingen eller som finns att titta på. I det här fallet så är det då inne i kyrkan idag så hänger fortfarande då ljuskronor. Och det är samma ljuskronor som man hade då på 1700-talet. För de gömde man i en grav. För att hindra dem från att bli tagna av ryssarna. Så då blir det liksom en så direktkoppling och så blir man uppmuntrad. Då, så här, men gå in och titta på de här ljuskronorna. Så det, säger, det är samma ljuskronor som var med i berättelsen. Liksom. Ja, nästa. Karin, jag föreslår att vi bara lyssnar på ljudfilen och sen går direkt till utvärderingen. För den tycker jag är jättespännande. Vi har inte jättemånga minuter kvar nämligen. Så det här är en bild från Sundsvall där man kan stå och lyssna på en av händelserna. Och då Karin, kanske du kan spela upp. Ja. Så, ser ni det här nu? Ja. Ja, perfekt. Så det som händer är att man kommer in och så får man illustration. För att se liksom plats. Och nu får man tänka att ni står här då vid Selångerån. Och då får man texten att ni går på den medeltida vägen västerut ut Jämtlandsvägen och nedanför finns Selångerån. Och då ställer man sig alltså och sen så lyssnar man då och sen så tittar man sig omkring samtidigt. Så att jag kommer trycka på player så hoppas vi att ljudet hänger med. Annars får ni skjuta till för en ganska kort ljudupplevelse här. Skynda dig! De kommer när som helst. Ja, ja! Jag ska bara få ner silvergafflarna också. Hör du inte skotten? De där gafflarna är väl inte viktigare än ditt liv? Jag fick dem av mor innan hon dog. Sundsvallsborna sänkte ner sina värdesaker i ån för att de ryska soldaterna inte skulle stjäla dem. Men det förstod soldaterna. Så de fiskade upp saker ur ån och lastade sina båtar fulla innan de for vidare. Fast, vem vet? De kanske inte fick upp allting. Kanske gömmer sig fortfarande gamla silverbestick och kopparmynt nere i ån. Hoppas jag det hörde. Ja, tack. Ska vi gå direkt på
på utvärderingen. Ja, vi kan säga bara någonting kort om gåtorna. För sen bläddrar man ner, mm. då finns det gåtor som är, innehåller en liten fakta. Och sen så någonting som man ska leta efter i den fysiska miljön runt omkring. Som då, så att man faktiskt får titta på liksom omgivningarna. Så då måste man liksom leta i den fysiska miljön. Då. Och det kan ju handla om att så här, hur många broar eller hur, alltså sådana saker som man ska titta efter. Mm. Då kan vi gå vidare. Ja, nästa. Och en till. Yes, och när det gäller då utvärderingar, vi har jobbat ganska mycket med att liksom, hur kan vi jobba med att testa och utvärdera det här, särskilt eftersom det finns ett långsiktigt tänk att man vill bygga vidare liknande upplevelser sen. Så det första då som vi gjorde var att arbetsgruppen arbetade tätt med att iterativt utvärdera. Vi satt så här, så fort det hade skrivits någonting i storyn som Kalle hade skrivit, så kollade han det med oss andra utifrån museiperspektivet, upplevelsedesignperspektiv. Och när vi hade det här ljudupplevelsen, då fick vi lyssna på så här utkast i ljudfilerna först och sen så fick vi revidera, så det var väldigt mycket fram och tillbaka med det materialet som utvecklades, trots att det var så kort tid, så vi hade väldigt täta möten där vi liksom hela tiden så här förbättrade från olika infallsvinklar liksom. Och det var jättebra att jobba så tätt så. Sen naturligtvis corona, det försvårade ju testandet väldigt mycket när det gällde att testa med barn och så vidare. Alla känner väl till att det har varit problematiskt. Men vi hade barn som fick prova prototypen så att vi också kunde göra förändringar när vi hade testat med faktisk målgrupp och inte bara med oss själva. Så det var ganska viktigt att väldigt tidigt kliva in och få liksom ett målgruppsperspektiv. Så. Vi hade också skolklass som provade upplevelsen och då kunde vi också göra ändringar och förändringar utifrån det. Och sen har vi kört en testdag nu i oktober där vi har gjort både observation och intervju och enkät och kombinerat det, för framförallt det här att observera, att gå med och titta på hur de faktiskt gör när de använder den upplevelsen, för att ofta när man har en enkätfråga eller så blir det ofta så här, men det var bra eller, alltså, men att ofta det skiljer på hur folk tror att de gjorde och hur de faktiskt gjorde när man observerar, så det är väldigt liksom, väldigt intressant. Sitter vi just nu med de utvärderingarna efter den testdagen, då kan vi gå vidare. Yes, lite erfarenheter och lärdomar i själva processen. Det tar tid att samverka tvärsektoriellt, alltså att jobba tillsammans flera olika aktörer, då, till exempel så här ljuddesigner, författare, museipersonalen och så vidare. Men det ger resultat. Det är fantastiskt att se liksom vad det kan ge. Alltså till exempel en sån sak som vi gjorde med ljudet var så här, när vi fick tillbaka första ljudfilerna så var bakgrundsljudet var så här, massa liksom ljud av folk som låg och dog. Och bara, vänta nu, det var inga människor på plats. Det var ingen som blev dödad i Härnösand 1721. Så det här blir ju inte korrekt. Så måste vi liksom backa och lägga till. Så att det blev liksom en liksom faktakoll också hela tiden. På att ljuden blir korrekta. Och sen kan det vara åt andra hållet också. Så bara, ja, men det här är väldigt korrekt. Men det här blir ju ingen mustig upplevelse för de som lyssnar. Så att det att jobba så tillsammans var gav resultat men tog tid. Tydliga upplevelsemål underlättade verkligen utvecklingsarbetet. Att vi hela tiden kunde kolla tillbaka till. Så, men vad är det vi vill att de ska få med sig som deltar i den här upplevelsen. Väldigt mycket för- och nackdelar med att använda färdiga digitala verktyg. Det hade varit väldigt svårt att göra det här annars, men man blir också väldigt låst. Så att det är väldigt viktigt att fundera på så här, vad är det man vill ha ut av ett digitalt verktyg? Vad finns det för befintliga verktyg och vad behöver man göra själv? Och var kan man hitta flexibiliteten i ett befintligt verktyg? Och testa och arbeta iterativt förbättrar upplevelserna att hela tiden liksom testa och så får man, ja då funkar det så här, eller jaha, vi hade inte alls förstått att användarna skulle använda det på det här sättet, så oj, då får vi tänka till och fixa till så. Kan vi gå till nästa? Karin, nu har vi en minut kvar bara. En minut, oj, ja. Själva upplägget, så är det så här, berättelser med ljudeffekter var väldigt kraftfullt, det funkade väldigt bra. Och där har vi också sett att de tittar sig omkring väldigt mycket och börjar diskutera så här, vilken bro var det som man brände och sådär. Så det har varit liksom väldigt bra. Liksom så. Det är utmanande att skapa upplevelser som besökarna ska kunna genomföra på egen hand. Det är bra att lämna utrymme för fantasi och kunna lyfta blicken från tekniken. Så här, vad vill vi att de ska uppleva och inte bara så här, vilken teknik ska vi använda. Interaktivitet och variation är bra för engagemanget. Och sen det här med att museet är delaktig och kvalitetssäkrar. Till exempel då gällande historisk korrekthet och sådana saker. Att det är jätteviktigt att man inte bara släpper ifrån sig och beställer någonting utan att man är involverad och medskapande hela tiden. Yes. Tack.
Jättebra. Tack för oss. Ja, men jag ser att det har kommit en fråga i chatten här om budget. Och det slår mig att det hade jag faktiskt inte förberett. Men någonstans mellan 120 och 130 000 tror jag vi har lagt. Och den stora posten var på manusförfattande. Och det tror jag också är någonting som kommer i framtida immersiva upplevelser. Att det är just manusförfattande som att skapa berättelser, formge dem, paketera dem på ett sätt som passar de här kanalerna. Den kompetensen har inte vi riktigt ännu här i museisektorn skulle jag nästan vilja säga.